Vad gör du? Tjena! Tjena bad boys! Tjena cool girls! Tillbaka i vloggers! Jag har stött på en historia som är inte klok. Den är inte klok. Jag tänkte berätta om Agori-sekten i Varanasi. Så här är det. Det här är på riktigt de sjukaste personerna jag har hört talas om på länge. De tror väl att de är typ Chivas undersåtar eller sånt där. So far so good. Men det är nu det börjar get a little shady. De bor i Varanasi. Och för er som inte vet så är det ju där floden Ganges går. Där man bränner kroppar, kastar ut askan. Och så ska de hamna i Nirvana då. Vad det är frågan om, va? Rätt obehagligt. Redan där. Jag, Hampus och Johannes var i Varanasi 2007-ish någon gång. Och vi såg många döda kroppar. Så den här miljön är absurd, det vet vi redan från början. Så i en absurd miljö kan det hamna absurda människor. Det har hänt med Agori. Det var farsan som tipsade om den här historien. Och sen dess så har jag bara crunchat information, läst. Nu ger jag en kondensed version. Det finns dokumentärer på YouTube. Kolla upp det om du vill fördjupa dig. Men jag tänkte bara dra en kort version av Agori-sekten då. Några highlights, så att säga. På vilket sätt skiljer de sig? Jo, de tror att Gud bor i oss. Så därför när en människa dör, så om man äter köttet från en avliden människa, så får man i sig lite av Gud då. Därför äter de andra döda människor. Kannibaler helt enkelt. Så de bor nära... Nej, inte god. De bor nära kyrkogårdar. Och så tassar de upp då på natten. Tassar runt, stryker omkring. Hungriga. Utsvultna redan. Letar efter något. Kanske har de tur så blir det jackpot och hittar de en lårbenshals eller något sånt här med mycket kött på. Mums. Det är det de äter. De äter avlidna människor. Vad gör du? Sitt inte där och gnag på den jävla käke. Usch. Vad vidrigt. Så här är Ragoris. De gillar att äta folk. Mer då? Vad gör de mer? Vad är det mer som utmärker dem? Jo, de verkar inte vara så hemskt förtjusta i vatten. För de dricker nämligen också sitt eget piss. Häckligt. Så först då, mumsa lite, ta en liten fossing kanske. Favoritdelen, skölja ner lite piss. Fy fan. Så när de då hittar en sån här riktigt fin köttbit, tänk om de hittar ett helt lik, då är det taberas. Alla kan vara med, alla kan hoppa in. Och i Varanasi finns det gott om döda kroppar. Oj, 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 det går ju 20 brussinat där. Så hur gör de då för att liksom klara det här? Ta sig igenom dagen, så att säga. Genom att det kanske inte är så gott att äta kött och dricka piss bara. Så hur gör de? Jo, de röker väldigt mycket gräs helt enkelt. De röker väldigt mycket cannabis. Konstant nerrökta. Det här är så dumt. Detta är dumt. Det här är dumt. Det här är dumt på riktigt. Så som om det inte vore tillräckligt då att hålla på att röka ner sig, så super de också väldigt mycket. I en artikel jag läste om dem så tydligen då så de är fulla hela tiden i princip. Så de går runt konstant packade, superbänga, käkar människors kött och dricker piss. Good life bro. Good life bro. Sen är det ju också så här att hinduer, där är det lite känsligt med det här med sex och så. Och där tänker de att om de har väldigt mycket sex, så kommer de avdramatiserat plocka bort begär. Så de mättar begäret. Smart. Det är ungefär som en heroinist. Om man är väldigt sugen på heroin så, smart lösning. Ta väldigt mycket heroin. Då mättar du ditt begär. Vilken hög IQ. Vilka otroligt smarta person. Supersmart. Detta är The Agoris. De äter människors kött, dricker piss, röker mycket gräs, super väldigt mycket, har väldigt mycket sex. Vilket gäng. Med de orden så tackar jag för idag. Jag skulle också vilja säga det att, tycker du att den här YouTube-kanalen och den här vloggen är oerhört spretig, så är det så här. Nej, det här är inte spretigt. Då har du inte sett spretigt. Det är stark. Det är inte stark. Det är inte speciellt stark. Nej. Spretigt blir det om några dagar när jag drar till Florida. För då blir det någon slags resevlogg / citizens journalist go United States of America. Jag är ju nyfiken. Tycker du det här är intressant med den här typen av knäck? Ge en tumme upp.
Tycker du inte det, skriv en kommentar på vad du hellre vill se då. Jag hade verkligen uppskattat lite feedback med mina alster, även om det bara är en tumme. Tumma ner om du vill. Ja, kanske helst inte tumma ner om man ska vara ärlig. Men så helt enkelt, there goes, you rule. Ha det gott, ta hand om er. Ses snart.